1. 2. Kör! Dommer iväg dagens ponnylopp, snabb ut ett Linus S upp där bakom, mycket bra start, 2 Smedens Victoria. Vi har där också Rattatas Raimond nummer 4, invändigt där 3 Vitsy. Vi har som 50 nummer 5 Athena Trott. Längre ner där galopperar 8 Rondo Dar, invändigt om den är 7 Smedens Nirvana, 6 Rodden. Då har jag där bakom också Karismas Ella Tim, 10 Trogen. Bra start ännu längre ner från 12 Dallas. Vi har där också 11 Tiffy. Och längst bak i motvinden nummer 13 Betsy. Men där framme leder ett Linus S som 2. Nummer 2 Smedens Victoria. Som 3 har vi nummer 5 Athena Trott. Vi har också Rattatas Raimond. Vi har Vitsy där som 5, invändigt hittar nummer 5 Rodden en lämplig väg. Ut där också i tredje spår nummer 7 Smedens Nirvana. Vi har kort galopp i spåren för nummer 8 Rondo Dar. De kommer upp till passering 500 meter. Rattatas Raimond här på utsidan om ledande 1 Linus S. Vi kommer upp till 500-ringen på 1.206,3. När vi nu strax ska ut på slutvarvet med nummer 4, Rattatas Raimond. 1 Linus S som andra, 2 Smedens Victoria. I spåren längre ner försöker nummer 9, Karismas Ella Team. Diskvalificerar nummer 8, Rondo Dar med Frida Bodé. Vi har långt ut i banan, 10 Trogen har på sin insida, 7 Smedens Nirvana, gott gåendes också långt ner från kön nummer 13 Betsy. Vi har där också nummer 12 Dallas, när vi nu har dem 850 meter kvar. Nummer 4 Rattatas Raimond, Linus S jagar där bakom, så även nummer 2 Smedens Victoria. Mycket snabb i spåren kommer nummer 9 Karisma, L.A. Tim i tredje spår. Fram där mellan hästar nummer 2 Smedens Victoria. Vi har där bakom nummer 5 Athena Trott. I spåren 7 Smedens Nirvana. Då pressar nummer 9 Karismas L.A. Tim. Vi har varvet på 2.00,8. Långt ner galopperar storfavoriten 13 Betsy. När vi nu har dem med 550 meter kvar, då över nyledare nummer 9 Karismas L.A. Tim. Bakom jagar 2 Rattatas Raimond. I spåren 7 Smedens Nirvana, ännu längre också nummer 10 Trogen. Långt, långt ut i spåren vid korvkiosken nummer 12 Dallas, som har bra fart under fötterna. Vi har också återkommande efter kort galopp nummer 13 Betsy. Men det är långt fram till ledande 9 Karismas L.A. Tim. Rattatas Raimond gör ett tappert försök. Långt, långt ut i banan. I sjätte spår kommer favoriten 13 Betsy. 10-12 Dallas är också med. Det är ett välsamlat fält bakom ledande nummer 9 Karismas L.A. Tim, som jagas. Hon leder med 10 för 30 meters ledning när de har 120 meter kvar. Långt ut spurtar nummer 7 Smedens Nirvana. Men det är långt fram till nummer 9 Karismas L.A. Tim. Långt ut i banan också nummer 10 Trogen. Nummer 12 Dallas. Vi har här kort för mål nummer 9 Karismas L.A. Tim. Långt ut 10 Trogen. Det blir 9 Karismas L.A. Tim.